Vad gör vi för att främja jämställdhet och motverka våld? Var och en har rätt att bestämma över sitt eget liv utan att riskera förtryck och våld. Genom förebyggande insatser, normbrytande insatser kan vi bana väg för ett mer jämställt samhälle. Där alla oavsett kön och könsidentitet har samma möjligheter och villkor. Exempel på hur vi jobbar kan jag säga att schyssta relationer som handlar om ungas kärleksliv. Vi har resurscentrums arbete mot hedersrelaterat våld och förtryck. Vi har också vårt kommunala bostadsbolag Eider som har en informationssatsning som handlar om våga bry dig. Och den här satsningen handlar om att grannar ska bry sig mer om varandra.